Bibelkikaren.se välkomnar dig till söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Webbkyrkans specialpodd om bön. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Ämnet idag är: detta visste du inte om bön. För mig är bönen en resa som fortfarande pågår. Den började i tidiga tonår, i den kritiska fasen då min tro behövde gå från en enkel men naturlig barnatro till en vuxen egen tro som står pall i den trosfientliga miljö som de flesta av oss växer upp här i Sverige. Det var som liknelsen med senapskornet som Jesus talar om i Markus 4. Där säger Jesus: hur ska vi beskriva Guds rike? Vilken liknelse ska vi använda? Det är som ett senapsfrö som sås i jorden. Det är det minsta av alla frön som sås i jorden. Men när det har såtts växer det upp och blir det största bland kryddväxterna. Och får stora grenar så att himmelens fåglar kan bygga bo i dess skugga. För mig var bönen verkligen som det lilla senapsfröet som öppnade dörren till Guds rike på allvar. Som tonåring levde jag i en förvirrad värld med många röster och ofta motsägelsefulla budskap. Det var ett hemma, ett i kyrkan, ett tredje i skolan och ett fjärde bland kompisar och dessutom många andra i media. Vi lever alla i ett krig av röster. Och någonstans måste vi välja vilken av alla röster som vi ska lyssna på. Mitt i mitt sökande som tidig tonåring efter en egen tro visar sig Gud för mig på sitt eget vis. I samband med mitt dop blev det väldigt tydligt för mig att Gud var en verklighet. Men det räcker inte att veta att Gud finns. Tron behöver transformeras från ett torrt konstaterande till en levande relation. Och där var bönen det instrument som Gud använde för mig. Det senapskorn som jag planterade var att jag fick för mig att i min ensamhet på min kammare varje kväll be: Gud som haver barnen kär. Det är en enkel böneramsa. Jag visste inget annat, så jag upprepade den helt enkelt, kväll efter kväll. Det kan tyckas torrt, men något började slå rot i mitt hjärta och efter ett tag började nya skott tränga fram. De dramatiska tonåren visade sig vara en bra grogrund för att lära sig bön. Mitt behov av Gud i den kaotiska värld som vi lever i var överväldigande. Ganska snart gick jag ut på nätterna för att processa allt som hände i mitt liv. Jag går där i mörkret, tittar på stjärnorna och känner mig som en liten knappnål i ett enormt universum. Och där och då skulle man kunna undra: varför bryr sig Gud om denna lilla obetydliga knappnål när det finns ett helt universum? Men Gud som haver barnen kär, bönerna, öppnade en dörr på glänt för mig. Plötsligt var där en öppning att tala till Gud. Rätt som det är när jag promenerar så talar jag till Gud om mina problem. Jag lärde mig snabbt att Gud är en väldigt bra lyssnare. Han avbryter inte och kommer inte tillbaka med kvickheter. Han tar din situation på allvar. Även senare i livet har svårigheter många gånger kommit att fördjupa mitt böneliv. När livet har varit som tuffast så har möjligheten att uttrycka min förtvivlan till Gud varit det som gjort att jag överlevt. På så sätt har jag kunnat hålla näsan över vattenytan. Svårigheterna har fördjupat min relation till Gud. Och det får mig att tänka på Josefs ord till sina bröder som du kan läsa i första Mosebok kapitel 50. Citat: det ni avsåg var ont mot mig, men Gud förvandlade det till något gott för att göra det som nu har skett.
för att rädda många människors liv. Slut på citat. I backspegeln kan jag se att de svårigheter jag har gått igenom har format mig till något som jag inte skulle kunna ha varit utan att ha gått igenom dem. Jag har funnit att det är sant som 1917s version av Jobs bok formulerade. Där kan vi läsa i kapitel 36, citat. Hur kan han lära dig att bedja om icke genom nöd och genom allt som prövar din kraft? Slut på citat. Vi lever i sena tider och de prövningar som vi nu går emot kommer inte att likna något som mänskligheten tidigare varit med om. Coronakrisen är inget mot det som kommer. De flesta börjar nu andas ut och när restriktionerna lättar tänker de att snart blir allt normalt igen. Men vi är inne i födslovåndorna inför Jesu återkomst. Han kommer snart för sin brud. Vid en förlossning blir verkarna kraftigare och kraftigare och kommer tätare och tätare ju längre förlossningen går. Nästa verk kommer snabbare och kraftigare än den föregående. Vi lever i en sen skymning och som Jesus formulerade i Johannes 9. Snart blir det natt. Och då kan ingen arbeta. Precis som svårigheterna har fått mig personligen att växa, kommer svårigheterna som kommer att öppna många tidigare slutna dörrar. För att verka i denna tid kommer krävas en ny nivå av att jobba ihop med den heliga andes detaljerade ledning. Vi kommer inte att för egen maskin och med mänskliga medel kunna räkna ut vad som är det rätta draget. Det hör till en förfluten stil. Där man driver församlingen som ett företag. Nu är det den personliga vandringen med Gud som kommer vara helt avgörande. Jag har bestämt mig för att kunna leva i detta. Måste jag öka den arena där jag är mottaglig för Guds tilltal till mig. Det räcker inte med envägskommunikation. Vad gör det för nytta att stapla begäranböner på varandra om Gud egentligen vill att jag ska ta en annan väg? Gud har genom min historia talat till mig på många olika sätt. Genom Bibeln, genom andra, men oftast som en tyst röst på insidan. För att höra denna röst behöver jag en plats, ett utrymme, där inte allt annat konkurrerar om min uppmärksamhet. Jag avsätter tid varje dag för att söka Gud och hans ledning för just den tiden och situationen som jag lever i nu. Jag skriver ner det jag uppfattar i en bok så att jag inte tappar bort något utan istället ger respons på de impulser som han inger mig. Det är viktigt att agera på impulserna. Det kan vara livsavgörande. Att agera på det visar både mig själv och Gud att jag menar allvar och är trogen Guds instruktioner. Det öppnar dörren för större saker och mer välsignelser. Ju bättre vi blir på att följa Guds instruktioner, desto mer användbara är vi i Guds rike. Jesus sa, den som är trogen i smått är också trogen i stort och den som är ohederlig i smått är också ohederlig i stort. Om ni inte varit trogna med den ohederliga mammon, vem vill då anförtro er den sanna rikedomen? Och har ni inte varit trogna med det som tillhör en annan, vem vill då ge er det som ska bli ert? Min erfarenhet av bön började i 5-årsåldern. Men bestod i själva verket av mina kvällsmonologer med Gud. Jag låg i sängen och berättade för Gud hur jag kände det. Senare under barndomsåren blev dessa monologer ofta fyllda av tårar. Mitt liv var allt annat än enkelt. Men det jag minns så tydligt var känslan av att någon verkligen lyssnade.
När jag blev äldre fick jag lära mig att bön var att samtala med Gud. Detta kan låta lätt, men istället gick jag nu i baklås över frågan om jag verkligen hörde Gud svara eller inte. Det är ju fortfarande inget samtal om det bara är jag själv som pratar. Under ungdomsåren var jag med om att se den profetiska gåvan missbrukas i kyrkliga sammanhang. Att genom profetia säga sig tala av Guds vägnar, det är en allvarlig sak. Men så småningom lärde jag dock känna Guds röst genom den helige andes små impulser. Det var en tyst stämma som talade i mitt inre. Ibland i form av tankar och bilder och andra gånger, men mer sällan, i form av ord. Så var då äntligen själva gudssamtalet igång. Länge har denna form av bön fungerat alldeles utmärkt för mig. Men på senare tid har jag börjat att längta efter något mer, något intimare, något mer än ord. Det jag längtar efter nu tror jag mig hitta i Jesu bön för alla senare generationer som blir kristna. Efter den första tid då alla nya troende kunde lyssna till Jesus på jorden. Jesus ber i Johannes evangeliet 17 så här för alla troende, det vill säga för dig och mig idag. Citat. Jag ber att de alla ska bli ett, så som du, Fader, är i mig och jag i dig. Låt dem vara i oss så att världen kan tro att du har sänt mig. Den härlighet du gav mig, den har jag gett till dem för att de ska bli ett så som vi är ett, jag i dem och du i mig, så att deras enhet blir fullkomlig. Då ska världen förstå att du har sänt mig och att du älskar dem så mycket som du älskar mig. Fader, jag vill att de som du har gett mig ska vara med mig där jag är, så att de kan se den härlighet du gav mig, eftersom du älskade mig redan innan världen skapades. Rättfärdige Fader, världen känner dig inte, men jag gör det, och de vet att du har sänt mig. Jag har låtit dem lära känna dig och jag ska fortsätta att göra det, så att den kärlek som du har älskat mig med ska vara i dem och jag i dem. Slutcitat. Jesus ber här om enhet, härlighet, fördjupade relationer och kärlek. Och det är just här som jag tror att hemligheten till ett intimt böneliv ligger. Inte i orden, inte i tiden, hur länge du ber, utan i enhet, härlighet, fördjupade relationer och kärlek. Men vad betyder då detta i praktiken, undrar kanske du. Som jag sa i början har mitt eget böneliv gått från monolog till samtal med Gud via en rad besvikelser i form av missbrukade former av profetia, men även via konstiga bönemetoder som jag i vissa perioder slaviskt har försökt att hålla fast vid. Genom allt detta har jag ändå fått se mäktiga bönesvar, så det gör inte så mycket om våra metoder är fel, så länge som hjärtat är rätt. Min längtan har alltid varit att lära känna Gud bättre och att lära mig att be som Jesus gjorde. I Apostlagärningarnas första kapitel står det om en grupp kristna att, citat, alla dessa höll ihop under ständig bön, slutcitat. Så vill jag också ha det, fokus på bön och på enhet, att hålla ihop. För att nu komma dit kan det ju aldrig vara fel att be som Jesus. Så därför ber jag nu varje dag om mer enhet, härlighet, fördjupade relationer och kärlek. Precis som att helgelsen i en kristens liv är en växelverkan mellan Gud och människan, är också bönen det. Ju mer jag ber om dessa fyra saker, ju mer svarar Gud på denna bön. Men jag sitter inte bara passivt och väntar. Jag rör mig sakta i tro mot dessa mål. Jag undviker att säga eller göra saker som sår splittring, även när det sårar min stolthet. Jag tar mig tid att gå in i Guds härlighet genom tacksägelse och lovsång varje dag. Jag fördjupar min relation till Jesus och hans efterföljare genom att ge dem mycket tid. Jag försöker sprida kärlek genom att fylla mig med Guds ord och be anden om hjälp. Att jag har denna inriktning i mitt liv betyder inte att jag alltid lyckas. Men när det inte går så bra får jag be Gud om förlåtelse och sedan hämta tröst i Romarbrevet 8:26.
Citat. Anden stödjer oss i vår svaghet. Vi vet ju inte hur vår bön egentligen bör vara, men anden vädjar för oss med rop utan ord. Slutcitat. Längtar också du efter ett mer intimt böneliv och efter att komma närmare Gud? Be då gärna efter mig. Käre Gud, jag vill tacka dig för att du vill ge mig enhet, härlighet, fördjupade relationer och kärlek. Förlåt mig för att jag inte alltid förstått vad Jesu bön för mig innebär i praktiken. Hjälp mig att från och med idag få börja vandringen mot ett intimare böneliv. Helige Ande, led mig i veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen.